Johnny Lundberg, hur kändes det att vara tillbaka på Landskrona IK? Ja, det känns bra. Det var en speciell match, men det är alltid skönt att vara tillbaka på Landskrona IK. Det har man goda minnen från och hoppas jag får många fler goda minnen. Hur var gräsmattan? Den var okej, ska jag säga. Den släppte ibland och jag sprang och rättade till lite tuvor ibland. Men det som jag sa, 2-3 veckor är den fantastiskt bra. Det blev lite stressiga situationer i första halvlek i försvaret, men i andra så var det mer lugnt. Ja. Spänt. Nej, men det är alltid spänt att spela hemma. Man har höga förväntningar på sig själva och fansen har höga förväntningar att vi ska spela bra och sådär. Så det är klart att det sitter lite i självförtroendet när vi kommer med 3-1. Vi vill prestera, men samtidigt så vill vi inte sälja oss och gå bort oss här på hemma. Ska vi säga att det här är ett första steg? Torsdag kommer att se det. Ja, precis. Jag tycker att det är ett steg framåt. Vi kommer ut, vi vinner duellerna. Vi kommer ut med bröstet framåt. Och jag tycker att detta är ett steg framåt.